UV-filter är bra för att det skyddar linsen mot stötar och repor och även damm. Det är lättare att rengöra ett filter än att rengöra objektivet direkt. Det filtrerar även bort just UV-ljuset då, som är ett ljus som ibland kan orsaka att bilden får ett litet färgstick eller att den är lite oklar, den blir lite dimmig. Det man ska tänka på när man ska köpa UV-filter, det är, skulle jag säga, det är hur många lager multicoating det är på filtret. Och även vilken typ av material det är på själva ringen. Man kan generellt säga att ju mer pengar du lägger på ett UV-filter, desto bättre är den optiska kvaliteten och även kvaliteten på själva metallringen. Så är det så att man skruvar av och på sitt filter många gånger, så är det bra att satsa på ett filter som håller lite högre kvalitet just på ringarna. ND-filter använder man för att förlänga exponeringar. Och det kan man antingen göra i form av att man vill ta en bild som här över vattnet och molnen eller rör sig. Har man ett objektiv med en stor bländare, 1,4 till exempel, så en dag som idag så kanske du inte kan klara av att fotografera med bländare 1,4 och få det här riktigt härliga skärpedjupet, för att det är nämligen för ljust, och då använder man ett ND-filter för att ta ner exponeringen till en nivå som kameran kan hantera. Det här är då ett ND64 och det här är ett ND1000, och ni kan titta under våra ND-filter på hemsidan så ser ni vad de här olika benämningarna står för. Men det här är alltså ett 6-gångers och det här är ett 10-gångers. Och det gör att det förlänger helt enkelt exponeringen med 6 steg eller med 10 steg. Skillnaden mellan ett ND-filter och ett poolfilter är att poolfiltret kan du ta bort reflexerna på vatten bland annat, eller genom en fönsterruta eller en bilruta eller liknande. Det är inget filter som du behöver vara på hela tiden, utan det är just när du är ute efter den här speciella effekten att ta bort reflexer. Man ska dock betänka lite grann att ett poolfilter skäller lite ljus, så att det kan bli en eller kanske i vissa fall 2 exponeringssteg lägre ljus med ett poolfilter. Det man kan tänka på när man köper ett ND-filter är att man vill kanske gärna att det ska fungera till flera av objektiven som finns i väskan. Och själv så brukar jag köpa ett ND-filter med en diameter som motsvarar det största objektivet jag har. Och sen använder jag steppringar för att kunna använda det på mina övriga objektiv. Då har jag i det här fallet ett ND med 77 mm diameter. Och sen har jag flera av mina objektiv av 58 mm diameter. Då kan jag använda det här på mina favoriter. Men även med hjälp av steppring ner till 58 mm. Och jag slipper köpa 2 ND-filter.